Nu befinner vi oss i Insjön, Leksands kommun i Dalarna. Ett sågverk i fjärde generationen. Präglat av ett företagsklimat 100 år gammalt skulle man kunna säga. Ni ska få hänga med på en resa här i den här lilla kommunen. Ni ska få träffa Johnny som tröttnade på sitt försäljningsjobb och började tillverka och sälja gamla, vackra, antika dörrar. Och till sin stora förvåning tjänar han jättemycket pengar. Och så pryljätten Clas Ohlson, det kanske svenskaste vi har, som nu inleder en stor internationell expansion. Häng med oss! Leksands kommun har runt 15 000 invånare, men målet är att växa förstås. Ytterligare några tusen de kommande 10 åren vill man bli. Men då måste utflyttningen bromsas. Ja, så kan huvudstrategin formuleras. Men även om alla unga skulle stanna och har den kompetens som företagen vill ha, så räcker inte det. För om man bara ser till arbetstillfällen och företag, ja, då växer faktiskt kommunen. Nu ska vi gå in i vad som faktiskt är världens största Clas Ohlson-butik. Och den ligger just här i Insjön. Vi ska träffa Clas Balko, vd:n där. Och efter allt snack om företagsklimat, kultur och hur speciellt det är, så tycker man att det skulle krävas en skön snubbe, skicklig typ, för att leda det här företaget. Vi ska se om han är just det. Och så ska vi se om det verkligen inte finns ett enda problem på den här Clas Ohlson-himlen. Jag vet till exempel att ägarna inte är riktigt nöjda med lönsamheten. Ja, vad betyder det att ligga på en liten ort som Insjön och vara helt dominant på orten? Det betyder ett ansvar om vi börjar där naturligtvis. För det är klart att Clas Ohlson är viktig för bygden här. Men sen är det ju en styrka. Jag upplever ju att Clas Ohlson varumärket, Clas Ohlson från Insjön, eller som man pratade om för Clas från sjön. Man åkte hit och handlade, och det var ju en stor magnet så att säga. Och är fortfarande en av de största turistmålen hit in att komma och besöka Clas här. Mm. Är det Clas Ohlson. Mm. Och det är klart att hela den delen är en viktig del för oss när vi också bygger vårt varumärke. Att vi tar ju mycket kraft ifrån. Många kanske kopplar det till att man har en stark personlighet som bygger och står för värderingar och kulturen. Vi bygger ju väldigt mycket av värderingar och kulturen från Insjön. Mm. Det var ju ett tag sedan Clas gick bort. Mera var ju 27 år på det här företaget. Vad är grejen med Clas Ohlson? Det är ett väldigt trivsamt företag att jobba med. Och det är bra gemenskap. Det är bra arbetstider. Det är rent och fräscht. Det är väldigt, vi är alla hej och du med varann. Har du det är bra betalt, får man säga så också. Ja, det får. Har du någonting att klaga på? Inte mycket. Då hade inte jag varit kvar här så länge. Ägarna vill ju att du ska ha en 10% i vinstmarginal. Mm. Har du det? Nej, inte än. Inte riktigt. Ja, vi jobbar på den frågan, eller på att säga, men det är klart att det är vårt långsiktiga mål, ja, 10%. Vi har varit där. Vi har haft, om man nu tittar på tar man de senaste 5-6 åren, så har vi ändå gått igenom en fas i Clas Ohlson där vi har expanderat och förtätat oss samtidigt som vi har fått en kraftigt ökad konkurrens. Du känner inget flås i nacken, menar du på det sättet? Nej, jag tror att man alltid känner en ambitionsnivå, och den flås i nacken sitter man nog mest med själv, den motorn i att vi vill utveckla oss vidare. Hur ser du det? Men jag tror att det är klart att det gör vi samtidigt som vi också, som jag var inne på, väljer också att göra långsiktiga, vad vi tycker, rätta investeringar för framtiden. Han är ju en väldigt bra vd, och jag hoppas han stannar kvar här, så jag hoppas han inte har någon tanke på att sluta hos oss. Kommer det nästan 2000 pers till bolagsstämman i år också? Eller? Nej, men det är väl fantastiskt att så många kommer hit och vill vara med på en bolagsstämma som aktieägare. Ja, jag förstår att du tycker det är kul. Ja, jag tycker det är kul. Vi tycker att det är en aktivitet och en rolig del över att så många är här. Vi får också chans att visa upp lite produkter. Vi får chans att prata lite grann om de initiativen vi tar. Mm. Så att det är klart att det är positivt. Mm. Vi har ju sovit i husvagn här i natt. Så vi hade lite fest igår kväll. Om förändringar och sånt vet jag inte så jättemycket. Det får jag lyssna på lite mer nu. Men just att det är en stor grej, att det är mycket folk som kommer och att det är väldigt trevlig stämning. Och det är lite roligt att gå här och fråga alla som är här runt omkring, för att höra att de tycker detsamma. Min
roll lite grann är ju att Clas Ohlson går igenom en fas från att ha varit familjebolaget som var katalogbolag till att sen ha butiker i Sverige och nu börjar gå in i Norden till att vi ska växla upp och ta nästa steg. Mm. Då är man i en investeringsfas att också och att växa vidare, och det handlar ju inte om att göra resultat för nästa 2-3 år, utan det är ju för att vi ska klara kommande 90-100 åren framåt för Clas Ohlson. I grund och botten så är det ju så att feodalsamhället kom ju aldrig ända upp hit. Det stannade i Bergslagen, och här blev de som var bönder, hade varit bönder tidigare, tvungna att hitta på någonting själv. Det blev liksom småskalig företagsamhet direkt då. Men att alla är sin egen smed så att säga, är det präglade företagsklimatet här? Jag tror det ligger väldigt långt från någon sorts vacker folkhemstanke. Ja, jo, men så, ja, det är nog faktiskt lite sant att det är så. Man förstod rätt tidigt att ska det här bli bra så måste jag göra någonting själv. I Leksand finns ett företag på nästan var fjärde invånare. Kommunen är känd för ett starkt näringsliv och präglas av ett slags Gnosjöanda, eller Leksandsanda som man av lätt insedda skäl hellre uttrycker det. Det mest kända exemplet på företag som har vuxit sig stora här, det är Clas Ohlson. I Insjön, några kilometer söder om Leksand, samlas det här så kallade gubbdagiset med några av kommunens andra storföretag, som Bergqvist, Insjön och Tomockehus. De drar alla nytta av varandra. Det här är Johnny Voxberg, och han gjorde ett udda och ganska skönt karriärskifte, får man säga, från livsmedel till allmogedörrar. Nu är ni drygt 10, ni omsätter 30, tjänar 4-5 miljoner. Ja, faktiskt. Vad är det du har skruvat på? Ja, det är framförallt marknadsföringen, att vi har otroligt fina produkter, men man måste tala om det också. Den här dörren är lite intressant. Ni ser att det är en enkel dörr, men den har ett utseende som en pardörr. Och vad är ditt bästa säljargument? Det är ju att man får något gedigent, något vackert, någonting som är helt annorlunda än merparten av dörrar och fönster på marknaden. Mm. Det här är ju någonting mitt emellan industri och hantverk. Det är väldigt mycket hantverk, även om vi försöker ha ett rationellt hantverk. Mm. Johnny, vem är en typisk kund till allmoge snickerier? Ja, det är en privatkund som har uppskattat det här gamla och genuina som fanns förr. Som uppskattar att dörrarna byggs på ett helt annat vis. Att man har äkta kittad spröjs, att man får djup i spröjs och så vidare. Det är inte det slästukna, utan någonting som sticker ut som är verkligen vackert. Mm. Så. Du nämnde ju, Johnny, när vi gick här ute och tittade att vi har lyckats få hantverket att bli rationellt. Ja. Kan du utveckla det lite? Jo, vi kan till exempel ta vår dörrproduktion. Vi producerar, alltså alla beställningar som kommer till oss är unika. Det kan vara en kund som har en dörr, två dörrar, tre dörrar, men alla har olika dörrar. Mm. Och vi har gjort så att istället för att göra en dörr färdig från grunden så lägger vi ihop då 35 dörrar och så gör vi det rationellt och gör varje enskilt moment på en gång till varje dörr. Mm. Och sen håller vi reda på grejerna och sätter ihop dem och monterar dem efter det. Har du expansionsplaner? Ja. Gubben är 65 och ett av de stora bekymren i Sverige idag, det är väl hur ska sådana här företag leva i nästa skede? Jag har en dotter i bolaget. Skulle jag sälja till henne så skulle i stort sett allt bli som löneskatt. Skulle jag sälja till någon utomstående så skulle jag kunna lägga bolaget i träda i 5 år och så lyfter man en utdelning med bara 25% skatt. Mm. Så att det är en stort bekymmer för oss företagare i den här åldern. Hur ska man göra låta företaget och det du säger att skattereglerna gör att du kanske beter dig på ett sätt som du egentligen inte skulle vilja? Kan bli så. Det kan bli så, ja. Du har involverat alla dina anställda i ett bonussystem. Ja. Berätta. Jo, vi har gjort ett system då, så att när företaget går bra, då kommer även de anställda få tillgodogöra sig en del av det. Mm. Och det har gjort att jag har väldigt kanonbra personal. Man ställer alltid upp. Jag har ingen personalomsättning.
Jag kom hit till exempel en lördag häromdagen för 14 dagar sedan eller vad. Och då var hela fabriken igång utan att jag visste om det. För att man låg lite efter. Det tog så, de själva det beslutet? Det beslutet tog man själv. Att nu behöver vi jobba lite extra. Till en exceptionellt bra chef. Ja. Är väl ändå överdriva lite grann, va? Jag kanske kan hålla med lite, men personalen tycker så. Så att, och du är klok nog att inse att det är rätt mycket du inte kan fixa själv. Absolut, jag lägger mig så lite som möjligt. Och då brukar det gå jättebra. Men jag tror att ständig utveckling och hela tiden försöka ligga i framkant vad det gäller också omvärldsfaktorer. Men vi är ju liksom inte lilla Insjön och verkar egentligen. Vi är placerade här på grund av att ni ser råvaran finns här, skogen finns överallt. Och containerterminalen. Men våra kunder, de finns ju långt ute i Kina, de finns långt ute i Japan. Precis här bakom mig nu så håller de på att lasta in de sista delarna av ett Tomoko-hus som ska skeppas ända till Japan i den här containern. Och frågan är ju naturligtvis självklar. Varför producerar man japanska hus i Dalarna som sen skeppas hela vägen till Japan? We have a long history to export our house component to Japan. That was started in the 1970s. One guy in top management of Tomo Company looked for the house and he traveled all over the world, which house in the world is the best. Then he found out that Dalarna has a long history of tradition and that the heart of Sweden. And he thought that here's the best place to introduce Sweden to Japanese market, housing market. Is it the wood that is the key? Yes, Describe why. One thing is sustainable. In Sweden or Finland and all the countries, that forest management is very, very perfect for sustainable wood production. Mm-hmm. And also that the drying technology and exact cutting technology, it's also the best in the world. So we can trust Swedish timber. And it's a good business though you have to ship them all the way to Japan? There's a kind of trick that most product, actually logistics, comes from Asia to Europe with a container. That somehow someone has to bring back an empty container to Asia. Yeah. Do you understand? Yeah, I understand. So this is a kind of a trick. So that actually that from here to bring our container to Japan is. Yes, a little bit. It's a good business, yeah. Yeah, it can be a business. If you compare the business culture in Japan and Sweden, what can you say about that? I think it's quite similar because Japanese people wants to have a long deal. Long-term relation. Yeah, long-term relation, yeah. Exactly. So that also in Sweden, so people in Sweden doesn't do any tricky business, the monkey business, and we can trust that those kind of business behavior. Yeah. And you will stay here in Insjön? Yes. Definitely. Definitely. I will stay here in Insjön. A little bit hard to explain. to say in Insjön. Yeah. Ja, det här var Insjön i Leksands kommun i EFN:s stora serie, får vi väl ändå säga, Sverige på gång, där vi skildrar företag och företagare i alla skepnader och storlekar. Nya resmål väntar nu och vi förväntar oss att ni hänger med, så att vi ses alldeles strax igen.